När jag var 9 år så flydde jag till Falun och Sverige med min familj. Efter 4 år så fick vi utvisningsbeslut. Men tack vare den solidaritet som Faluborna visade oss så är vi kvar. Och det var just tanken om solidaritet som gjorde att jag engagerade mig i vänstern. Tanken om att ta hand om vår natur. Om att vi ställer upp för varandra. Tanken om att vi bygger upp samhället tillsammans. För oss alla. Av var och en efter förmåga. Åt var och en efter behov. Jag och Vänsterpartiet strävar efter ett samhälle som är till för alla. Där sjukvården fungerar, där skolan går att lita på, där äldreomsorgen tar hand om våra äldre. Och stå upp för det självklara. Arbetarnas rättigheter. En politik som är feministisk och som på riktigt leder till jämställdhet. En politik som tar miljöfrågorna på allvar. Vill du också ha ett samhälle för alla och inte bara för de rikaste? Lägg då din röst på Vänsterpartiet den 9 september.